Hälsa er allesammans varmt välkomna till Smyrnakyrkan denna mycket vackra vinterdag. Det var som grannen sa hemma, han undrar vart han bodde. Det är som att vara i Dalarna. Och för en göteborgare så vet jag inte om det är positivt. Men det är i alla fall så vi har det och det är mycket vackert. Jag hoppas ni nyttjar tillfället. Nu är vi i alla fall här i Smyrnakyrkan och jag vill också säga varmt välkommen till dig som är med oss via webben. Vi förväntar oss att vi ska få fira gudstjänst på helig mark, det vill säga att Gud är mitt ibland oss. För det är nämligen den enkla tron som vi har. När vi möts och kommer från olika håll så gör vi det i tron på att vi faktiskt firar gudstjänst och att Gud är här. Han talar, han hör, han ser och han berör. Och det är vår bön för den här söndagen också.
Idag så är det Anne-Jorid Agnell som ska predika för oss. För bra för att vara sant. Det är alltså temat som du ska tala om. Du ser så förvånad ut. Det är det du ska tala om. Och huvudrubriken är den stora gåvan. Vi har Lars Ekberg vid flygen och sen har vi denna fantastiska bukett som kommer sjunga för oss. Men nu ska vi också uppmärksamma dig som kanske är här för första gången, som är gäst eller som helt enkelt bara har ramlat in i Smyrnakyrkan. Om du är här så skulle vi vilja säga ett extra välkommet till dig. Om du bara sträcker din hand, om du vågar det, så ska vi applådera in dig i våran gudstjänst. Där nere har vi en hand, och där, och där, och där uppe. Ni är så varmt välkomna till Smyrnakyrkan, och lyssna nu extra noga. Efter gudstjänsten, om ni vill, nere i, på kyrktorget på min vänstra sida härifrån då, så finns det ett bord dukat med människor. Inte med människor, men de sitter vid bordet och de vill ta emot er och välkomna er. Bjuda på lite kaffe och på det sättet säga ett extra välkommen till er. Så jag hoppas ni känner det. Varmt välkomna till Smyrnakyrkan. Hörrni, nu ska vi lägga den här gudstjänsten i Guds händer. Vi ska be tillsammans för allt som kommer att ske här idag. Herre, jag tackar dig för förmånen att få fira gudstjänst. Herre, tack att vi får göra det med den enkla tron att du är en levande Gud som ser och hör och som längtar efter gemenskap med oss människor. Nu ber vi att vi skulle få kliva in på helig mark. Att vi skulle få dela gemenskapen med varandra men också med dig. Jag ber att du skulle leda oss från början till slut idag och var oss nära. Här i kyrkan och hos den som följer oss via webben. Tack att vi får lägga den här gudstjänsten i dina händer. Amen. Varsågoda och stå upp så ska ni få vara med oss och sjunga Hosianna, Hosianna i höjden. Hosianna, Hosianna. Hosianna i höjden.
ingenting som kan mätas med dig, Herre. Det finns ingenting som kan mätas med dig. Helt ojämförbart, vårt levande hopp. Din närhet, Gud. Jag har smakat din nåd, den kärlek du ger. Bara du gör mig fri från att skuld och skam. Din närhet, Gud. Heligande kom. Heligande kom och möt oss här. Kom, uppfyll rummet med din atmosfär. Vi behöver. Kom
Varsågoda och sitt. Vi tänker så här att när vi firar gudstjänst i Smyrnakyrkan så är det inte bara här i kyrkolokalen som gudstjänsten är. Vi tänker att så fort man tar i dörrhandtaget och kommer in så börjar gudstjänsten. Och sen pågår den i stora kyrksalen men också i många andra utrymmen i våran kyrka. För att sen avslutas ute i entrén och uppe i kaféet med kyrkkaffe. Allt detta är gudstjänst. I min hand har jag nu legobitar som barn har varit framme och satt på den här plattan. Och det är en liten markering på att vi absolut tror att barn och familjer hör hemma i vårt gudstjänstfirande. Och det här är Smyrna Guld som engagerar sig på det här viset. Och de ska alldeles strax få gå till sina lokaler och fortsätta sin gudstjänst där. Men vi ska be en bön för de lektionsdelar som man ska ha nu med Smyrna Guld innan de springer iväg eller går med sina föräldrar. Tack Jesus att vi får be för alla de barn och familjer som idag kommer att fira gudstjänst i våran kyrka. Tack för att du vill vara med varje barn, varje familj, varje lärare. Låt dem få en fantastisk dag i kyrkan idag, vi ber. I Jesu namn. Amen. Amen. Nu Smyrna Guld får ni då ta och springa iväg till era olika lokaler och ha det riktigt bra. Som är kvar här, vi ska fortsätta vår del av gudstjänsten. På skärmen kommer ni alldeles strax se en man som heter Dana. Han är en del av vårt sociala arbete som vi kallar för DC och den församlingsplantering som vi driver, DCC. Dana har ett litet brokigt förflutet. Han har en trasig historia men har nu landat in. Han är relativt nygift och jag ringer honom och frågar vad DCC och vad det här arbetet innebär, så blir det tyst länge i telefonen. Jag älskar det här, säger Dana. För mig att få arbeta med Gud och med människor, det är en välsignelse. Att få jobba med människor som det här arbetet innebär, som lever i utanförskap på olika sätt. De passar liksom inte in i ordnade sammanhang på det sättet som en vanlig kyrka kanske erbjuder. Så är detta det fantastiska som vi har. Vi erbjuder lunch, vi erbjuder matkassar. Vi erbjuder samtal, gudstjänstfirande. Vi har rehabilitering och vi har en fritidsgård, säger han. Vi driver second hand i våra lokaler och vi försöker skapa en miljö där de här människorna som lever i utanförskap kan få landa in, bli sedda, hörda, älskade och omtyckta. Du vet, säger Dana, det är en sån sjukligt salig blandning. Och jag älskar detta. Det är en del av den stora verksamhet som Smyrnakyrkan bedriver. Vi finns på olika ställen runt om i Göteborg, här i centrum men också på olika platser. DCC finns ute på Hisingen och där når man en grupp. Och varje vecka så välkomnas människor in som behöver detta mer än någonsin. En oas mitt i en nu också rätt så kall och hård värld. Vi gör skillnad.
Vi har ju rubriken Den stora gåvan, och det apostroferar det som Gud har gjort mot oss när han sände sin son. Det finns ingenting större, det finns inget som kan konkurrera med det som Gud har gjort mot dig och mig. Han sände sin son för att du och jag skulle kunna leva i gemenskap med honom. Men så lägger han också utmaningen i våra händer att göra skillnad, att ge vidare till den värld som behöver detta mer än något. Och det är det vi tror på. Det är det vi lever för. Det är det vi arbetar för. Och vi kan alltid bli bättre och göra mer. Det är därför vi vill bygga en ny kyrka. Det är därför vi vill ta i utöver alla gränser. För vi tror att en ny kyrka kan hjälpa oss att frigöra ännu mer medel för att nå ännu fler människor. De som har det bra, men också de som har det riktigt, riktigt svårt. Vi har som mål den här december månad att försöka samla in 2,5 miljoner. I den summan så rymmer det också det vardagliga arbetet som vi har. Vi har ju en budget som vi ska lyckas rodda runt, och vi är nästan i hand på insamlingen. Så när vi nu ska samla in de här pengarna så kommer det gå en del till hushållskassan, och den stora delen går till det som ligger framför, nämligen Frihamnskyrkan. Och jag skulle verkligen vilja utmana dig. Det är många krafter som hjälps åt, och det är det som gör att detta något galna projekt kan gå ihop. För det är inte riktigt sunt förnuft bakom detta. Man tänker, hur tänker ni? Jo, men vi tror och vi har planerat väl, och vi kommer att få det i hamn, det är vi helt övertygade om. Men vi måste hjälpas åt. Så därför skulle jag vilja utmana dig nu att plocka fram din telefon och vara med och göra skillnad i att ge en gåva. Du märker den stora gåvan, och den gåva som du ger, den kommer att göra skillnad. För det gör att vi frimodigt kan fortsätta och arbeta med bygget. Kyrkan börjar komma upp över marken nu, och du kan gå in på hemsidan och titta hur det fortgår. När du kommer hem så kan du också ge en gåva via post- och bankgiro in på detta under rubriken Den stora gåvan. Vi hjälps åt. Och under tiden som du nu funderar på hur mycket du ska ge, så ska jag be en bön. För det är nämligen grunden för allt vi gör. Herre, jag ber för den dröm och den vision som vi som församling har. Vi är helt övertygade om att det är tid att bygga en ny kyrka. Ett nytt landmärke där vi vill predika och förkunna hoppets budskap till vår stad. Vi ber, Herre, att vi tillsammans skulle kunna få göra skillnad för den som har det svårt, men också för den som tycker att livet är rätt så bra. Hjälp oss nu, Herre, med detta stora projekt att tillsammans bära de ekonomiska bördorna. Välsigna den som vill vara med och ge, och välsigna rikligt, Herre, jag ber. I Jesu namn. Amen. Du kan ge via Swish, som jag sa, eller via bank- och postgiro. Men du kan också ge en kontantgåva. Och då lägger du den i kollektboxarna. För värdarna kommer stå vid dörrarna när du lämnar kyrkan om du vill ge en gåva. Gud välsigne dig att göra skillnad. Tack på förhand. Sjunken djup står nog.
Underbart. Jag tycker faktiskt vi ska ge dem en applåd. Tusen tack för den fina sången och de fina orden. Välsignad var han som kommer i Herrens namn. Amen, säger det i mitt hjärta. Jag tänkte att vi ska börja lite med julevangeliet. Och kanske är det så att du tycker det är lite tidigt. Ska vi börja redan andra advent? Det är länge kvar tills jul, eller hur? Men faktum är att när vi går till Lukas, aposteln Lukas, som vi ska göra nu, så vill han berätta hela julevangeliet, säger han, ända ifrån början. Och han gör det systematiskt, han gör det metodiskt, han gör det efter ett antal undersökningar, intervjuer med ögonvittnen. Och han börjar inte hos Maria, han börjar inte hos Josef, inte herdarna, inte änglasången, utan han börjar någon helt annanstans. Och nu ska vi gå till Lukas kapitel 1 då och ta evangeliet från början. Och läser ifrån vers 6. Och jag tycker att vi ska resa oss upp när vi läser Herrens ord. På den tiden då Herodes var kung i Judean fanns i Abias prästavdelningen en präst som hette Zacharias. Hans hustru var av Arons släkt och hette Elisabet. Båda var rättfärdiga inför Gud, levde fläckfritt efter Herrens alla bud och föreskrifter. Men de hade inga barn, eftersom Elisabet var ofruktsam och båda var till åren. En gång när turen kom till Zacharias avdelning och han var i tjänst som präst inför Gud, fick han vid prästernas sedvanliga lottning uppdraget att gå in i Herrens tempel och tända rökelseoffret. Vid tiden för rökelseoffret stod allt folket utanför och bad. Då visade sig en Herrens ängel för honom, stående till höger om rökelsealtaret. Zacharias blev förskräckt vid synen, greps av fruktan. Men ängeln sade till honom: "Var inte rädd, Zacharias. Din bön har blivit hörd. Din hustru Elisabet ska föda en son åt dig och du ska ge honom namnet Johannes. Han ska bli din glädje och din fröjd och många ska glädja sig över hans födelse, för han ska bli stor inför Herren. Vin och starka drycker ska han inte dricka. Han ska bli uppfylld av den helige ande redan i moderlivet. Många av Israels barn ska han omvända till Herren deras Gud. Han ska gå före honom i Elias ande och kraft för att vända fädernas hjärtan till barnen och ge det trotsiga ett rättfärdigt sinne och skaffa åt Herren ett folk som är berett." Då sade Zacharias till ängeln: "Hur ska jag kunna vara säker på det? Jag är en gammal man och min hustru är till åren." Ängeln svarade honom: "Jag är Gabriel som står inför Gud och jag är sänd för att tala till dig och ge dig detta glädjebud. Men nu ska du bli stum och inte kunna tala förrän dagen då det sker, därför att du inte trodde mina ord. De kommer att gå i uppfyllelse när deras tid är inne." Folket stod och väntade på Zacharias, undrade varför han dröjde så länge in i templet. När han sedan kom ut kunde han inte tala till dem, och de förstod att han hade sett en syn i templet. Han gjorde tecken åt dem men förblev stum.
När dagarna för hans tjänstgöring var över återvände han hem. En tid därefter blev hans hustru Elisabet havande. Hon drog sig undan i 5 månader och sade: detta har Herren gjort för mig. I dessa dagar såg han till mig och han tog bort min skam bland människor. Detta är Herrens ord, mina vänner, och jag ber att ni tar emot det som Guds ord. Vi ber. Herre, jag tackar dig. Jesus Kristus, jag tackar dig för att du är i ditt ord. Ja, du är ordet, Jesus Kristus. Och du är levande, närvarande, mitt i vår församling just nu. Jag ber, Herre, om att du ska låta ditt ord gå djupt in i våra hjärtan, Gud. Så att det får göra någonting i oss, göra någonting med oss och göra någonting emellan oss. Jag ber i Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Varsågod och sitt. När Lukas skriver det här och gör det liksom ända ifrån början för Theophilus, så befinner Israel sig i en mörk historia. De lever i en tid av prövning i landet under förtryck av det romerska riket, som har placerat liksom en marionettkung, kung Herodes. Han var grym. Han var en mördare. Han drog sig inte för att mörda ens sin egen familj. Han mördade många i sin familj. Och ni förstår att kung Herodes var för det judiska folket detsamma som kejsare Nero var för det romerska folket. Då förstår ni. Det var också en tid av tystnad, av profetisk tystnad. Profeterna som annars liksom stod i kö för att predika och profetera, de var helt tysta. Inte en enda hade höjt sin röst efter profeten Malaki, alltså den sista profeten som vi finner i Gamla testamentet. Det var inte 1 år av tystnad. Det var inte 10 år av tystnad, inte 100 år av tystnad. Det var 400 år av tystnad. Bara tänk detta. Hur var det för 400 år sedan? Ja, men för 400 år sedan blev Göteborg faktiskt en stad, eller hur? Det känns länge sedan. Visst gör det? Radiotystnad. Och så berättar Lukas att nu ska tystnaden brytas. En profet ska födas, en ny epok ska börja. Det knackar en liksom ett tidsskifte på Israels dörr. Ett tidsskifte som ska dela inte bara det folket, men hela världshistorien i två. I ett före den här historien och ett efter den här historien. I ett före Kristus och ett efter Kristus. Det är vad som bubblar under ytan. Och de första pjäserna då, som Lukas placerar ut på scenen, är Elisabet och Zakaria. Zakarias. Tack. Vi säger Zakaria på norska, jag vet inte varför. Zakarias. Vet du vad det betyder? Ja, det är inget vanligt namn, särskilt i Sverige, men det betyder Gud har inte glömt. Gud har inte glömt. Gud sysslar ju inte med tillfälligheter. Gud har kontroll. Gud har inte glömt. Vi kan glömma, eller hur? Jag vet att när jag står och tittar här på er som sitter här i Smyrna idag, så finns det många starka, fina historier om Gud. Om Guds trofasthet och Guds närvaro i vardagslivet. Men visst är det lätt att glömma vad Gud har gjort.
För vi lever på något vis från den ena välsignelsen och till den andra välsignelsen. Och när den ena välsignelsen börjar fejda, liksom minnet börjar fejda, ja men då känns Gud plötsligt väldigt, väldigt långt borta tills han välsignar oss på nytt, eller hur? När bönesvaren inte kommer, när vi önskar, när livet inte blev som vi trodde, har Gud glömt dig då? Har Gud glömt din bostadssituation, din familjsituation, din arbetssituation, din hälsa? Har Gud glömt dig då? Gud har inte glömt. För Gud glömmer aldrig någonsin. Det är hans väsen och det är hans mönster med oss och genom hela frälsningshistorien. Han kommer ihåg varje ord han sagt. Han håller varje löfte han lovat. Så kommer alltså då en präst in på den här historiska scenen med det här namnet. Efter 400 år av tystnad. Gud har inte glömt. Och så är Zacharias gift med Elisabet. De är högt upp i ålder, läste vi, och de bor långt ut på landsbygden. Sköna människor alltså. Jag tror att de skulle varit väldigt bra, passat väldigt bra in i våran gemenskap. Gudfruktiga, sköna människor. Det är bara en sak som är fel i deras liv, som fattas dem. De får inte barn. De sörjer detta som rätt många sörjer. Barnlöshet. Som Sara och Abraham sörjde sin barnlöshet. Rebecka och Isak. Rakel och Jakob. Hanna och Elkana. Simpsons mamma. Och vet du att när jag sitter och tittar på detta, en så otroligt spännande story alltså, med så många bottnar. Och när man tittar liksom på detta så är det nästan som man ser ett mönster. När vi läser i Bibeln hur många det är. Det är påfallande många i Bibeln som Bibeln berättar om och lyfter som inte kan få barn. Och det är nästan som ett mönster när Gud vill göra någonting nytt i ett samhälle. Eller göra någonting i historien. Han vill göra någonting av betydning. Då börjar han gärna med en barnlös kvinna. Du vet, de om vilka det sades att moderslivet var stängd. De som var en rasande smärta i sin kropp över att inte föda barn. Så visar Gud något av sin makt. Han visar något av sina möjligheter när han placerar ett barn där det inte går. Ett barn som eftertiden aldrig glömmer. Och det där mönstret, förstår du, det når ju sin kulmen i julevangeliet. När Gud ska placera sin son på den historiska arenan, vad gör han då då? Ja, men han letar upp en tjej. En jungfru. Gud är stor. Oj, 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 han är så vis, Gud. Zakaria och Elisabet, de har tappat hoppet för länge, länge sedan. Det är för sent för dem, liksom det kört. Och så kommer den här dagen då, som han har väntat på, som kom 2 gånger om året, när han skulle ner till Jerusalem, för han kom ju från Judean. Och han skulle tjänstgöra i templet. Det var stas liksom. Det var fest att få åka till Jerusalem. Och innan tjänstgöringen, dagen innan tjänstgöringen börjar, så går han ner då till Jerusalem kvällen innan. Vet du varför han gör det? Det här är så läckert. Han ska sova i ett litet hus bredvid templet, nästan vägg i vägg med det allra heligaste. Och det huset heter hjärtats kammare. För i hjärtats kammare, där skulle han natten innan tjänstgöringen förbereda sitt hjärta inför att närma sig Gud. Visst är det vackert? Alltså det finns liksom djup på djup på djup i de bibliska texterna.
Och så kommer den här morgonen då. Han ska börja tjänstgöringen. Han har sovit i hjärtats kammare. Och så faller lottdragningen på Zacharias. Du vet, det är som att vinna lotto. Det är svårt att sitta här och fatta vad det handlar om. Men han, det är liksom höjden av karriären. Han ska få gå in i templet. Han ska få gå in i det heliga. Han ska gå fram till altaret som stod där i väggen, nästan in till väggen, till det allra heligaste. Där ska han få tända offret. Rökelse ofta som bara doftar av kryddor. En ljuvlig doft. Och det här han står. När han ser att han är inte ensam i rummet. Det står någon där på andra sidan altaret. En ängel. Jag tror han reagerar Zacharias som egentligen många av oss skulle gjort. Jag menar, han hade ju hört, han hade läst om änglar, predikat om änglar, men han hade aldrig sett någon. Så han blir förskräckt. Jag vet inte hur du skulle reagerat, men jag skulle blivit ganska förskräckt, tror jag. Händer det här mig? Ja, för det är ju lite surrealistiskt, eller hur? Att man får vara med om sånt man läser annars. Var inte rädd, Zacharias. Gud har hört din bön. Vilka ord han får. Gud har hört din bön. Alltså du som bett i så många år. Du som väntar på bönens svar. Du som undrar om Gud hör. Du som ber för ditt barn, din kära. Går i förbön från år och till år och till år. Om du tålmodets läxa må lära, himlens bönesvar en gång du får. För det svar undervejs, änglar kommer med bud. Var inte rädd, Zacharias. Gud har hört din bön. Elisabet ska föda en son och du ska kalla honom Johannes. De hade bett och bett och bett och bett. Jag tror bönerna hade ändrat sig vid den här åldern faktiskt att mer handla om att omfamna sakernas tillstånd. Acceptera det som det var. De bad inte längre på samma sätt. Och jag måste nästan skratta. Märkte du hur han reagerade? Just det, är det skönt? Det är så lite fromt liksom. Hur ska jag kunna vara säker på det? Jag skulle nästan tro han kom från Göteborg, höll jag på att säga. Hur ska jag kunna veta det? Ska jag lita på dig? Det är inga floskler i den här prästen, va? Han är oförställd, han är ärlig, han är rak. Hur ska jag veta att det du säger är sant? Kanske hade han glömt hemläxan. Du vet, teologin om allsmäktig Gud och så vidare och, och så vidare. För när han säger till ängeln, det går inte, säger han, för jag är för gammal. Titta på mig, jag har grå hår. Då säger han samtidigt ju att det är omöjligt för Gud att göra någonting för mig. Eller hur? Prästen tvivlar, tvekar och tron den gungar. I ljuset av ett budskap från himlen som är alldeles för stort. Det är för stort. Så säger ängeln det här märkliga. Jag vet inte om du hörde det. Jag är Gabriel. Det är med myndighet och det är med auktoritet. Du ska veta vem du pratar med. Jag är Gabriel som står inför Gud. Det är det som är Gabriels position och utgångspunkt, va? Han tillhör dem som är närmast tronen. Jag står inför Gud och jag är sänd. Kommer inte i eget ärende. Jag är sänd för att säga detta. Men eftersom du inte trodde, Zacharias, ska du bli stum. Inte kunna tala förrän detta sker. Visst är det lite märkliga ord. Och jag måste bara säga,
Jag tänker inte vara from och döma Zacharias med facit i hand att han borde förstått. Han borde reagerat annorlunda. Jag förstår honom. Alltså jag känner med honom. Du förstår att i så många år identifierade jag mig med hans son, va? Döparen Johannes, ni vet. Jag var en lovsångsledare. Jag rest runt och sjungit och lett lovsång sedan jag var 12 år. Och jag har flängt runt, framförallt i Norge. Och jag har liksom sett det som en kallelse att dra människor in i Guds närhet och bereda en väg liksom för människor att möta Gud. Och så blir jag så förvånad när det slår mig. Det är ju inte, jag har ju så mycket mer gemensamt med Johannes pappa. Prästen som trodde för smått om Gud. Prästen som inte visste om han kunde lita på rösten ifrån himlen. Jag vet inte hur många gånger min pappa har sagt till mig. Anjurid, tror vi egentligen på det vi tror på? Ja, för varför gör vi på denna måten? Varför snackar vi på denna måten? Varför tänker vi inte större om Gud? Tror vi på det vi tror på? Ja, för det är en sak att tro på Gud. Men en annan sak att tro Gud. Förstår du vad jag menar? Jag menar när han utmanar oss att gå mot strömmen. Tror vi honom då? När han utmanar oss att se det som inte syns och lita på hans löften och lita på att han har kontroll. Och sen då? När vi tror att vi har justerat våran bild av honom. Jag tänker stort, Herre. Jag vet att du är stor, du är mäktig, du är den första, du är den sista. Du är alfa och omega, den som är och den som var och den som kommer. Då är han ändå större. Då är han ändå mycket större, med större möjligheter, större tankar, flera välsignelser, större lösningar. För Gud är stor, därför frågar jag, tror vi på det vi tror på? Kan vi samla in 2,5 miljoner kronor på några veckor? Ja, det är mycket pengar. Kommer du att få se dina barn eller dina barnbarn, dina kollegor bli frälst? Finns det hopp för Sverige? Det har blivit kallt och hårt i landet. Gud är alltid större. Han är alltid större. Och ibland måste Gud bringa oss till tystnad. För att vi inte lyssnar. För att vi inte tror. Ibland måste Gud göra saker vi inte förstår till trots för vår kompetens. Till trots för vår utbildning, vår erfarenhet, vår kultur. Han gör något som är större, starkare, bredare än det vi begriper. Och han ber oss vara tysta tills han har visat oss vad han menar. Budskapet från himlen är alltid större än vi förstår. Jesus Kristus. Herre Jesus Kristus. My God. Du förstår, jag var också en präst som trodde för lite om Gud, tänkte för smått om Gud. För 18 år sedan när vår lilla familj
flyttade från Stockholm till Norge, då skulle jag börja som pastor i min hemförsamling i Sarpsborg. Och i bagaget då så hade jag en märklig kompott utbildningar liksom av den pastorsutbildning som fanns för x antal år sedan. Och jag var pianopedagog och jag var sångpedagog. Jag skulle jobba med musik i kyrkan. Och så går det bra ett par år, men så händer detta liksom, att rösten bara kollapsar. Den vrider sig, den vränger sig. Jag lät som värsta skurken, ni vet, i alla skräckfilmer liksom. Det var helt fruktansvärt. Och så hade jag fått, visade sig, en cysta på stämbanden. Ett av alla ställen på kroppen en cysta kan sätta sig. Så satte den sig då på mina pyttesmå stämband. Och jag hade blödningar i halsen. Och jag fick Norges absolut bästa röstspecialist som har alla sångare i Norge, du vet, åker till honom. Han skulle operera mig. Men han kunde inte gå så djupt ned i stämbanden. Och så säger han, när jag är redo, om jag ska vara ärlig med dig, så syns jag att du ska börja tänka annorledes. Jag syns att du ska se dig upp som pastor. Och så bör du omskolera dig och finna ett yrke där du inte behöver prata så mycket. För du kommer aldrig bli bra i rösten. Du må pröva att omfavna att inte du kan synga. Det var en sak. Men också omfavna att du kommer ha vanskelig för att snacka normalt. Och du vet, det är svårt att säga vad det där. Svårt för mig att stå och förklara för dig vad det gjorde med mig. Eller hur? Därför att sång och musik, det var ju och är en del av vem jag är. Det är mitt främsta verktyg att uttrycka. Men musiken tystnade, förstår ni. Och under ett helt års tid, under det att jag lite läkte, så fick jag kommunicera med bara lappar. Har du försökt att vara tyst någon gång? Alltså jag vet inte, hur länge tror du att du kan vara tyst? Jag skulle tippa att det bara är några minuter. Så ska du in och handla mjölk eller är det någonting? Liksom, vi hade ett barn på 10-11 år och jag hörde henne på övervåningen och vi skrika till henne, Cornelia, men det gick inte. Utan jag fick hämta henne och så skriva lappen. Ser du vad mamma vill liksom? My goodness, att det gick. Och i kyrkan då du vet, jag var så frustrerad. Jag skulle vara pastor och jobba musik. Och så blir pastorn tyst. Tillåter Gud sånt? Varför gör han det? Vad menar du, Gud? Jag hade ett antal svåra samtal med Gud. Och till saken så hör att i den kyrkan jag var och jobbade, så fanns det ett antal faktiskt CP-skadade människor i olika åldrar. Och jag satte mig ofta tillsammans med dem i kyrkbänkarna. För jag kunde inte vara med i lovsången. Vet, när ni sjunger, man vill ju bara sjunga med. För det är så vackert, det är så härligt, men jag kunde inte. Så jag satte mig med de här CP-skadade, för de kunde inte heller sjunga. Men jag skulle önska du hade hört vilka ljud som kom ur deras hjärtan. Direkt ur hjärtats kammare. Det var inte ord, det var inte toner, men det var hjärtljud här inne som en respons på en närvarande Gud. Tacksamhet inför en närvarande Gud. Och det var på den platsen, tillsammans med de ordlösa, som jag tror att jag hittade min röst. Där i tystnaden. En röst som inte är beroende av toner, en röst som inte är beroende av andras bekräftelse och vad bra du är. Nej, det är väldigt lätt att bli beroende av det. Utan en röst som är respons på Gud. Och en dag då, när jag med spräcklig, svag röst skulle vara med och försöka ge mig in i yrket igen för att se om jag kunde få koll på talrösten i alla fall, va? Skulle jag förrätta nattvarden. Och så bakom mig så hade jag Jan Honningdal, en av Norges
tidiga lovsångsledare och han stod och spelade på sin gitarr. Och du vet att man kan sjunga, man kan spela under andens smörjelse. Och Jan stod där och spilte under andens salvelse. Och så läste jag, han blev såret för vår överträdelser. Knust för våra missgärningar. Straffen blev lagt på ham för att vi ska få fred. Och vid hans sår har vi fått läket om. Så kommer Guds ande över mig. Så börjar jag försiktigt sjunga inbjudan till portet. Välsignelsens bägare som vi välsignar. Ge den oss inte gemenskap med Kristi blod. Brödet vi bryter. Ge det inte gemenskap med Kristi kropp. Herre Jesus. Vet du att i din svaghet kan Gud visa något av sin styrka, vet du det? I dina omöjligheter kan Gud visa något av sina möjligheter. Och dörrarna stängd i öst så kan han öppna en dörr i väst. Därför Gud är alltid större. Halleluja! Och det är viktigt att vi som bekänner oss till honom, vi som tror på honom, när vi planerar, när vi tänker, om det här i kyrkan, om det är vid ditt köksbord eller ditt arbetsbord, att vi vet att vi har en Gud som inte har glömt. Att vi har en Gud som hör vår bön. Att vi inte tänker för smått om Gud. För det gick som Elisa, eller som ängeln sa det, va? Det blev en son. Nu ska jag avsluta. För Zacharias och Elisabet då, de får ju sin son. Och Zacharias får tillbaka rösten precis som ängeln hade sagt. Gud har inte glömt dig, Zacharias. Gud har inte glömt dig. Och som någon slags himlens ironi då, så vet vi ju att det här barnet som föds, Johannes döparens, hans stora identitet är ju att vara just en röst. Den stumma prästens son är en röst vars ord aldrig slutat tystna. Jag är en röst, ropar han, som gör vägen rak. Herren och förberedde mötet mellan himmel och jord, och Zacharias blir så glad. Så bryter han ut, Zacharias, han får tillbaka sin röst i en sång, en av julevangeliets stora lovsånger. Det är många lovsånger i julevangeliet, men han bryter ut det som för alltid kommit att heta Benediktus och som ljuder varje dag ända sedan den dagen. Välsignade Herren, Israels Gud, som besöker sitt folk och ger det frihet. Han ska komma ner till oss från höjden. En soluppgång för dem som är i mörkret och i dödens skugga. Han ska styra våra fötter in på fredens väg. Ära vare Fadern, Sonen och den helige Ande, nu och för alltid och i evigheters evighet. Amen. Amen. Thank you.
ögonliga gudarna år efter år. Himlen vill möta marken där jag går. Sagoliga gudarna år efter år. Åter brister vårt himla vall, ett nådenbarn är här. Stjärnspel klingar runt vår. Min frälsare det är. Himlen vill möta marken där jag går. Sagoliga gudarna år efter år. Himlen vill möta marken där jag går. Sagoliga gudarna. Himlen vill möta marken där du går. Inte någon annanstans, utan där du går, där du är. För där du är, där är Gud. Det är hela essensen i julevangeliet. Det är att himlen tar jorden i famn och bereder en mötesplats mellan människa och Gud. Och detta är en sån mötesplats för oss. Och Gud, mellan dig och Gud, mellan mig och Gud. Och här är vi nu. Och vi ska ta en stund inför Guds ansikte. Därför att Gud är här med hela sig själv. Och jag hoppas att du öppnat ditt hjärtas kammare så du är här med hela dig själv. Vilken underbart bra utgångspunkt. Och jag vet att du finns här. För en av våra profeter i församlingen kom och sa att det finns någon och några här som har blivit oerhört berörda av lovsången på ett sätt du inte har blivit förut. Och Gud är här för att göra någonting i dig, för dig och med dig. Jag vet inte vad du ber om, vad som brinner i dig. Om du är i det här rummet eller du sitter hemma framför en kamera eller en skärm. Gud har hört din bön, det vet jag. Det vet jag, för det finns i Guds ord. Och jag är tyngd när jag säger: Gud har inte glömt dig, Zacharias. Gud har hört din bön. Så tror jag faktiskt det är flera som utmanas att tro Gud om mera. Att tänka större om Gud. Att inte tänka för smått om Gud. För Gud är alltid större. Inte bara för alla andra, inte bara i historieböckerna. Men i ditt liv är Gud
alltid mäktig till större ting, och han kan öppna en dörr i öst när det stängs en dörr i väst. Så låt oss gå in i bön och i förbön. Och så är det just så här att det måste inte vara någonting konstigt i ditt liv för att du ska få någon som lägger en hand på dig. Utan en underbar kvinna i förbönsteamet sa: säg Anne Jorid att man kan gå fram och få en välsignelsebön. Någon som välsignar dem ut i arbetsveckan. Eller ut i en ensam vecka kanske. Eller vad du har framför dig. Här har vi goda människor på våra förbönsplatser. Uppe på sidorna här nere. En människa som i Jesu namn vill lägga sin hand på dig. Och välsigna dig. Nu är vi inför Herrens ansikte på helig mark. Välkommen. Och kom låt oss. Och kom låt oss tillbedja. Och kom låt oss tillbedja. Till mig.
välsigne och bevare dig. Låt sitt ansikte lysa med nåd över dig. Herren vände sitt ansikte till dig med frid. Amen. Så tackar vi dig för att du finns mitt i vår gemenskap. Så tackar vi dig, Herre, för att du är en Gud som talar, en Gud som ser, en Gud som verkar. Tackar dig för att du har hört de böner som har betts idag. Du har sett den längtan som formats, och vi tackar dig för det. Vi ber att förkunnelsen ska få slå rot och bära in i vardagen. I Jesu namn. Amen. Amen. Varsågod och sitt. Tänk att det är så att det kan vara tyst under en längre tid, men så helt plötsligt talar Gud så att jag hör. Han talar rätt så ofta, men det är inte alltid jag hör. Men så ibland blir det så klart. Tackar ni, Orin. God förkunnelse. Nu ska jag drista mig lite i att blanda mig i ditt personliga, privata liv som coach. Jag ska nämligen hjälpa dig att sortera lite i almanackan, för det är lite trixigt framöver. Det är mycket som ska in och det är knivigt att få ihop det. Redan nästa lördag, den 11, så kommer vi att erbjuda en barnmusikal. Men som omständigheterna är så går det inte att vara inne, utan vi planerar att presentera Stjärnklart utanför Hagakyrkan på lördag.
Det kommer vara ett antal föreställningar och vi börjar klockan 15, fortsätter sen klockan 16, 17 och 18. Boka in detta, ta en liten promenad och gå upp och vara med i detta sammanhang. Sen hoppar vi lite längre fram, då är det fjärde advent och då tänker vi så här. Att vi ska sjunga in julen tillsammans med Thomas Sjödin. Han kommer inte sjunga så mycket, vilket vi känner stor glädje över. Men vi övriga sjunger in julen tillsammans. Och vi gör det klockan 11:17. Planera in det i era almanackor. Hoppar vi sen lite längre fram ändå, då kommer vi till januari. Och då har vi planerat in att under 3 veckors tid så vill vi ta med församlingen och gå in i en böne- och fasteperiod. Vi har gjort det under en tid och vi kommer att göra det igen. Vi vet att det är helt nödvändigt i en tid som denna att vi också får bromsa upp ett ögonblick, läsa vår bibel och be tillsammans. Och det gör vi i januari. Vi kommer att ha en bönestafett som går, men också en bibelläsningsstafett. Och vi läser Johannesevangeliet. Vi kommer att läsa ur The Message. Det är ju en parafras, en bibelöversättning till ett modernt och vardagligt språk. Och den har nu kommit i ett helt bibelformat. Vi säljer den idag för 280 kronor här ute. Har du inte den så kan du ju köpa den här. Det kan också bli en julklapp. Och så kan du få lite extra krydda i din bibelläsning i och med att den formulerar sig lite annorlunda. Vi kommer också idag ute vid informationsdisken börja sälja gåvokort. Det är ju det där problemet med när man ska köpa julklappar. Vad är det man ger till någon som har allt? Ja, men då kan du idag köpa ett gåvokort med en valfri summa och ge bort. Pengarna går till Frihamnskyrkan och det är också ett sätt att göra skillnad i det som ligger framför. Det var den information som jag skulle vilja dela med mig av den här söndag förmiddagen. När du nu lämnar kyrkan idag så kommer du också få en liten gåva. Det är för att stimulera din kreativitet framöver. Det är nämligen en pepparkaksform. Vissa känner att ja, det där är min hemmamark. Andra känner att det där är en utmaning. Du får det som en gåva och kom ihåg förkunnelsen och det du har varit med om idag. Efter gudstjänsten finns det fika tillgängligt uppe i café 2 trappor och ute på kyrktorget. Men nu sjunger vi tillsammans. Vi gör så att vi sjunger första versen för er och sen så laddar ni inför vers nummer 2 på Gå Sion din konung att möta.
När du nu står i kyrkan, vilket vi kommer göra allesammans nu, så ska jag få den stora förmånen att avsluta gudstjänsten med att faktiskt läsa Herrens välsignelse över ditt liv. För så är det. Gud vill hålla sin hand över dig var du än går. Så ta emot välsignelsen. Herren välsigna dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och ger dig sin nåd. Herren vänder sitt ansikte till dig och han ger dig sin frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Gud välsigne er alla. Ta nu del av kaffe och te, för det finns för dig.